Uppgift nummer ett är vattenvolymen i en bassäng ökade som tabellen visar, som ni ser där. Beräkna den genomsnittliga förändringshastigheten för volymen i tidsintervallet. Så vi har tidsintervall, vi har A där, från 2 timmar till 4 timmar, så från det till det. Så förändringshastigheten, alltså K-värde, vi räknar på. Då har vi 61, så drar jag med 27, dividerar med 4, så drar jag med 2. Så blir det 4, 5, 34, dividerar med 2, är det 17. Det är kubikmeter per timme. Vi tittar på B. Från 4 till 5, så den här gången från 4 till 5. Där vi K fortfarande, vi räknar med, så 75, så drar vi 61, dividerat med 5, så drar vi 4. Så har vi 4, 1, dividerat med 1, så har vi 14 kubikmeter per timme.